Ja, och så vänjer så OIF Son Hansen, så första av ett långt lucka vi stäppa säkert nu. Tack för det. Ja, en femsättare mot Mjölner. Det fick ganska kunna matcha en söndag när det är som gör att det mål ta en träte där. Nej, det är jämnt men halt när vi vinner första andra så drömmer alla att Mats och Jörn sätter och Lyga så vinner vi där. Och så vi har faktiskt en rättlig goda början 3 så att jag nu så viskar som jag män kopplar i års och tar rätt på det och släppa tritchen och det är färdigt. Då prövar jag med Anna så skiftar hävar nu ut och så några men det är alltid lika som man gör det. Nej, men det är bara för att lyckas med pröva och Anna kanske män blev inte trötter och han kom in i fjärde set och faktiskt körde rätt gott att hin hävar in. Så gärna pröva han efter men så gör han några alla fel och barstar alltid går för att så jag bollar han allt större. Det blev en fantastisk kompakt jag det i alla sista löt och femte set. Hej du har lust att nervon det narskas ändan har sett någon och Mjölner så utlar framöver. Nej, alltså jag när det var att han började femte set då blev man spänd men när det var väl ske men det är väl ofta att det ligger mer framför det. Det har överskott så ska det lyd till att knäcka det. Så det lockar jag när vi tänker Jan att serva han fick när jag går serva in och knäcka det fullständigt. Så det var överskottet som gjorde att det vann. Ja, det är alltid. Har kämpat och gått det sista och det var det som gjorde det vi vann. Tack för det, Locko. Tack för det.